Jaha, då ska vi bara lite kort beröra anestesi under graviditet. Som sagt, ett par stycken procent av oss måste ha någon form av anestesi för vi ska genomgå ett ingrepp som vi inte kan vänta. Man brukar säga att lokalbedövning i första hand, regional anestesi i andra och generell anestesi i tredje. Är det generell anestesi så är det bäst att om ingreppet kan göras i andra trimestern, för då är anlagen på plats hos fostret och vi har som gravida inte blivit komplicerade i luftvägssammanhang på samma sätt som när vi är helgravida. Och sen är det en stor fråga, det är fosterövervakning. När ska det vara? Ja, ska det vara överhuvudtaget? Och vad jag har förstått så finns det ingen egentlig konsensus. Så varje gång vi har någon patient på kliniken, det kanske inte är det vanligaste att de är på kvinnokliniken. Det kan det vara, till exempel de här patienterna som får ett sånt här saklage som man sätter runt livmodertappen för att förhindra en för tidig graviditet eller för tidig förlossning. Men annars så kommer ju de här patienterna med på andra operationsavdelningar kanske som kräver anestesi. Vi gör så, vi får varje gång ta kontakt med en obstetriker och fråga, nu har jag den här patienten, hon är vecka det och det, hur ska vi göra? Ska vi köra CTG? Ska den operationen gå på KK för man ska kunna göra ett akut snitt? Eller ja, det finns inga riktiga riktlinjer, man får prata med en obstetriker helt enkelt och så får man försöka ordna till det på bästa sätt med efter det. När vi har hand om gravida så försöker vi naturligtvis att ha henne i bästa skick som andra patienter egentligen. Och vi vet att både hypoxi och både för mycket och lite koldioxid i blodet drar ihop blodförsörjningen till placenta. Så att det försöker vi undvika liksom blodtrycksfall. När det gäller påverkan på foster baby så vet man att ett långvarigt djupt blodtrycksfall, till exempel om man har en spinal som man har svårt att häva den biverkan av, kan vara minst lika farligt som att man tänker sig att man måste ge massa sömnmedel och så vad det gäller påverkan på bebisen när den föds, om det nu är i samband med ett kejsarsnitt. Men det här är ju annan kirurgi, här är ju inte meningen att bebisen ska, eller fostret, att det ska bli något missfall eller för tidig förlossning. Och så använder vi de här läkemedlen som vi kallat beprövat, och det är väl de flesta läkemedel vi har nu som vi kan. Så att inga särskilda restriktioner. För när vi hade lustgas mer som komplement så var det det som man oftast undvek under gravid anestesi kan man säga. Positioneringen när det gäller, innan jag går över på HLS, för där har positioneringen också betydelse. Kan man ha patienten lite lätt vänstertippad efter säg vecka 20 av graviditeten, och det är när vi har livmodern i navelplanet. Så kanske det har en fördel, men det får ju inte försvåra eller förlänga en operationstid heller. Utan det gäller ju att försöka göra det optimalt så operationen snabbt går över. Sen har vi då en annan situation som jag aldrig varit i och hoppas jag slipper det. Men det är faktiskt så att några stycken per år i Sverige drabbas av hjärtstopp i samband med graviditet eller direkt på spartum. Men det här i samband med att de fortfarande är gravida. Och det kan vara många orsaker. Det kan vara en primär hjärtsjukdom, det kan vara en obstetrisk komplikation. Det kan ju också vara iatrogent, att vi har gett en för hög dos av ett lokalbedövningsmedel så att man slår ut både andning och cirkulation. Eller magnesiumintoxikation, magnesium som är väldigt vanligt använt för att minska risken för kramper eller hålla koll på blodtrycket vid preeklampsi. Oavsett, det som är speciellt med HLR på gravida det är ju att man samtidigt som man har ett hjärtstoppslarm gående måste utlösa ett snittlarm. Därför att reglerna säger att om patienten är i vecka 20 och däröver eller över vecka 20 så ska man inom 4 minuter fatta beslut om man ska göra ett kejsarsnitt. Och då är det ju på mammans indikation för att förbättra hennes möjligheter så att man blir av med den här placentacirkulationen. Så det är 2 larm som går, så det kan vara mycket folk i rummet, i varje fall på ett stort sjukhus. Och obstetriker gynfo har att fatta beslut om man ska göra ett kejsarsnitt. Och då ska det vara väldigt snabbt. I övrigt är det ju så att omhändertagen av patienten är precis som med vilken människa som helst drabbas av ett hjärtstopp.
Med tanke på positioneringen så finns det en beskrivning som ligger på nätet, i varje fall gjorde den förut, och jag har tagit några bilder där. Den första, hur man som ensam, om man är den som kommer först in på rummet, så larmar man kanske om det är på sjukhuset, och sedan så försöker man då få patienten att avlasta utås påverkan på vena cava. Så då kan man med ett handgrepp lägga patienten lite mot sig, få in en kudde under höger höft, och på så sätt har man ändå möjlighet att påbörja en lungräddning. Det har funnits diverse brädor och allt möjligt som man ska positionera under en gravid patient som är kilformad och så. Men de är tunga och det tar jättelång tid och så. Det här är det absolut enklaste sättet och man kan klara det ensam. Vi har övat. Jag tänkte kort bara, jag ser att tiden är alldeles strax ute, men utåtkontraherande läkemedel, jag tänker bara snabbt omnämna dem. Det vanligaste som sagt, oxytocin. Och det finns bieffekter, det är ett väldigt mångfacetterat hormon som har många effekter i kroppen på oss. Bland annat har det cirkulatoriska effekter. Så att långsamt ger man det. Inom några minuter kan man ge den här rutinmässiga dosen. Metagin också drar ihop blodkärlen mycket. Det är glattmuskulatur konstringerande. Men man ska inte använda det vid blodtryckssjukdom. Till exempel preeklampsi. Här är det ofta hos oss att man börjar med oxytocin. Ger lite mer kanske. Sen går man ut till metagin. Sedan så har man posinfenem som prostaglandinanalog som man som sagt ger intramuskulärt. Man ska undvika intravenös tillförsel för det kan ge en ganska obehaglig bronkospasm. Cytotec ger vi också ibland i tablettform. Det har lite mer långverkande effekt. Det är också prostaglandinanalog. Så att det kan ha, man har ett ganska stabilt skede om man vill att det ska fortsätta vara så ger man det rektalt eller under tungan om patienten är vaken eller vaginalt. Det finns ju motsatsen då som vi också kan hamna i situationen att vi ska ordinera det de utöresrelaxerande. Det kan till exempel vara nitroglycerin som om vid en prematur kejsarsnitt så vill man att vi puffar två doser under tungan på patienten för att hjälpa ut oss att slappa för att det ska bli lättare att få ut ett prematur barn. Bricanyl sällan vi ger upp hos oss, men patienten kan ha fått det som för att hämma värkarbetet. Som då, det kan vara fullgången graviditet när man bara vill vänta till att man kan komma upp till OP och göra ett snitt. Eller en tidig graviditet, man vill förhindra att förlossningen tar fart. Då kan de ha en påverkan på pulsen, ser man det ofta. Och sen när bebisen är ute så vill man ju gärna ge motgift. Och då har vi Inderal numera. Som ska kunna försöka motverka effekten på utås av bricanylet som är givet strax innan. Jag är inte säker på att det är jätteeffektivt. Men det kan vara så att vi ombes att ge det. Och sen kan de komma med traktosildropp som är en antagonist till oxytocin. Och det är också för att förhindra en prematur förlossning. Det är inget som det är väldigt sällan att vi sätter det eller så. I så fall gör vi det på ordination och med instruktion hur man blandar och så. Men man kan stöta på den här. Ja, nu är tiden ute.